Thanks for your comments. It's been great value. After 3 weeks of intense training daily. And here you have the transcription of interview. As you can see, there are words and less frequency of stuttering blocks. In fact, only one. And here you have the speech rate is quite high. It's 173 syllables per minute. But it was advised to him to slow down it a little bit more. And here you have 0.6% stuttered syllables. And here is a transcription of phone call. And as you can see, there are many more words. So he's, and that's an indicator for his sense of fluency. And you have a few stuttering blocks. The speech rate is a little bit too high, but quite okay. It's 166 syllables per minute, and that corresponds with the stuttering blocks events, 1.62% stuttered syllables. And the oral reading is 174 syllables per minute, and that's a little bit too high, but quite okay. And here you have none of stuttered syllables, completely fluent. And here is the oral reading of the unknown text, is from a newspaper. And here you have the speech rate, it's a little bit too high, it's 228, and we prefer something in between 120 to 160 for good control. But he managed, so he has got no stutter. And here you just can see the frequency analysis made, where you indicate you have 300 syllables, and here you make the counts. And you have the phone call, you have the oral reading. The total score frequency after treatment is 2%, and that is 3 points. The duration of the three longest blocks measures half a second, and that's 4 points. And that's less than 1 second. And the concomitant behaviors, you see the sounds, this kind of sounds that we don't want to have, they have are reduced to zero. Also the face expressions. There are some head movements, and there are some bodily movements. But the scores would be 4 points for the concomitant behavior. And the total score after treatment is 10 to 12, that is 1 to 4 percentile, and that is very mild, compared to 96 to 99 before treatment, and that is very severe. Okay, so he has gone from a very severe stutter to very mild. The total score of SSI is 11, and that is 1 to 4 percentile, very mild stuttering. And here we will listen to the interview after treatment. Ja, jag tänkte höra, vad arbetar du med? Ja, jag är en fastighetschef på ett kommunalt bostadsbolag som heter Partillebo. Och det motsvarar ungefär där Örebro på städer som vi har här i Örebro. Och
då jobbar du liksom administratör, ingenjör eller? Ja, i botten är jag ju civilingenjör. Så det blir mycket liksom tekniska frågor, men också mycket administrativa frågor. Typ arbetsledning och ekonomi och finansiering och avtalsfrågor och juridiska frågor. Men jag vill inte släppa det här tekniska, utan jag har mycket sådana här projektledare och uppgifter också. Är det typ nya projekt i bostadsområden eller? Ja, det är både och. För att det här kommunala bostadsbolaget har nämligen också köpt alla kommunens fastigheter för några år sedan. Så vi jobbar både med bostäder och lokaler och även kommersiella lokaler. Så det är lite blandat. Har ni någonting på gång nu? Något projekt eller? Ja, jo, det har vi. Det är ju bostadsbrist i Göteborgsregionen som det är på en massa andra ställen i Sverige. Så vi ska bygga några hundra nya lägenheter. Plus att vi ska bygga ett stort kommersiellt centrum också. För det saknar Partille. Partille är liksom mera motorväg för de flesta. Man åker igenom Partille för att komma till Göteborg. Nu hade vi tänkt att vi skulle bygga över motorvägen med något sån här köpcentrum. Ungefär som man har i Jönköping. Med en stor bro med affärer. Och så ska vi fånga upp alla som kommer österifrån. Så man inte åker in till Göteborg och utnyttjar affärscentrum här. Utan man stannar i Partille. Aha, så att det är ungefär som ett, man tänker på konstruktion, ett Öresundsbro genom motorvägen. Ja, just det. Det är mitt alternativ till Öresundsbro där. Ja. Och är det intresse från affärsidkare att liksom söka sig till en sån anläggning? Ja, det är det. Vi har gjort en stor sån här utvärdering. Vi behöver liksom den presumtiva marknaden, om man säger. Så det finns ett stort behov i liksom östra Göteborgsregionen på ett sånt här centrum. Here is the phone call after treatment. Ja, hejsan, jag heter Mikael. Du, det är så här att jag är på gång att kakla om mitt badrum. Och då är jag egentligen ute efter ett vanligt vitt kakel. Vad är det de är? 10x10 eller vad är det? 15x15 är det. Vad har ni för pris på dem? 79 kronor per kvadratmeter. Jaha, mamma, är de lite så där... Ja, då har vi lite hamrare då, eller vad man ska säga. Jaha. Ja, men det kan vara trevligt. Det kan bli lite liv i väggen. Ja. Okej. Okay. Jaha, den är lite rektangulär då. 15-20. Ja. Okej. Okay. Ja, jo, det gör jag gärna. Du, jag funderar på det. Om jag är medlem i HSB, har jag någon rabatt då? Inte på kaka. Jaha. Okej, nej, men jag behöver ha lite färg också så att då kanske kan vara det. Och ni har allting sånt här som jag behöver sen för att vattensäkra väggen och sådär. Rum och stuga. Ja, det är toppen. När stänger ni då? Klockan 6. Okej, ja, tack så mycket. Hej, hej. The oral reading after treatment. Pojken och bonden. En pojke kom en dag inspringande på en bondgård och undrade om han kunde få låna en spade. Då bonden frågade vad han skulle med den till, då svarade pojken att hans bror hade ramlat ner i ett träsk och att han måste gräva upp honom. Hur långt har han ramlat i, frågade bonden. Till bristerna blir svaret. Men då kan han väl gå därifrån själv. Då behöver du väl ingen spade. Pojken såg förtvivlad ut
och sa: jo, men ni förstår, han har ramlat i med huvudet först. Hallå! Och en gång till ropa: hallå! Ja. Och nu får du läsa något mera. Här får du välja två kortare notiser här, eller någonting lite längre. Mm, okej. Okay. Av profilen som sänkte kurs. Ja. Det här kommer från TT i Moskva. En övningstorped sänkte troligen den ryska atombåten Kursk, hävdar Sergej Chekhov, ledamot i en parlamentarisk utredningsgrupp som ska kartlägga orsakerna till katastrofen i Bärens hav. Chekhov är ledamot av federationsrådet, ryska parlamentets överhus, och själv gammal ubåtsman. I dagstidningen Vladivostok säger han att en torped från robotkryssaren Pyotr Veliki, Peter den store till med, nog träffade ubåten. Den teorin fördes nyligen fram av tidningen Berliner Zeitung, men dementerades då bestämt av den ryska militärledningen. And the total scores of the perception of stuttering inventory after treatment is struggle 0, no stuttering problem, avoidance 0, no stuttering problem, expectancy 3, and that corresponds to very mild, and the total score 3 is very mild. As we can see here, why the experiences I have with the PSI is, while you are working with the precision fluency shaping, often the expectancy scores are persistent or a little bit higher, because some of them refers to speech targets learned during treatment. Follow-ups 5 months and 1 year post-treatment. Here are the results. Almost the same SSI PSI scores at follow-up after 5 months and 1 year as post-treatment. Results pre-post-treatment and 5 months follow-up were presented in workshop together with client for speech-language pathologists at Sahlgrenska University Hospital in Göteborg, March the 30th in 2001. Today the client regards himself as very mild stuttering, 2007. The evidence-based practice 3 client evaluation is that the treatment, he found the treatment very successful. Follow up by an independent interviewer in 2003 was published in the IFA proceedings presented in Montreal in 2003. And that's it, and then we will continue with the other tasks. I think we do that tomorrow. Okay.